Kunde vi ha gjort det på något annat sätt? Fanns det någon annan väg att gå? Allt som vi fått uthärda, allt hemskt som skett, vi lät det ske, vi höll oss kvar. Allt för ett enfaldigt hopp att han skulle komma tillbaks, att allt skulle bli som det var, att Grego nog ändå fanns kvar. Det odjuret kom när min broder försvann, hur kunde vi låta det bära hans namn? Det är inte han, vi måste ta den bort härifrån. Snälla förstå mina ord, det finns ingen annan väg ut. Gud vet att vi har försökt, men odjuret blir våran död. Han måste bort, den måste bort. Men kära barn, nu måste det finnas något vi kan göra. Far. Om man ändå förstod oss. Om man ändå förstod. Far, kan du inte bara lyssna på mig? Jo, men han är ju ändå en familjemedlem. Men precis som vi andra. Va? Hur kan du ens? Vem är du att ta krivets parti? Du har väl aldrig känt någon empati? Du kanske tror jag går på vad som helst. Skulle du bry dig om andra? Nej, bara tyst och säg ingenting mer. Nu lyssnar du på mig. Det är för sent att bli sentimental. Vi har inget val. Hade du varit min bror, hade han då inte gått? Tror ni på allvar att han som står